Nu är det. Jag ska filma bara kört. Det var det bara jag. Är det här för mycket vatten? Nej, perfekt. Stopp ner med den där. Är mätt nu. Vi ska inte dränka blomman. Blommorna ska ju stå i vatten hela tiden. Jag ska. Ja, jag får ju dra på. Nu går vi. Nu går vi. Fel håll längre bak. Vad gör ni? Eller där, det är känt. På den sidan jag. Vadå, läskigt? Fan, du har jättemörka serbiögonen. Zoomar man in helt. Vägg. Oshala be chabula. Onda be chi. Ame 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 ame. Bumba. Nu kommer nästa stigen. Jag tror det. Jag behöver inte vara så jävla aggressiv. Gå iväg. Hej. Ja, hej, det är stats. Ja, men jag vet inte vad. Ja. Kyrkligt. Fem civiler här döda. Ungefär 25 vittnen såg när det hela inträffade. Det var en ren massaker. Blod överallt. Över till studion. Nej, nej,